jag tog kjol på mig. Plats. Okej. Ska du säga hej då? Tyst, du får inte prata när jag kör. Nej, du står. Du vet, jag är så sjukt om du förlorade så du vet. Alltså. Jag kommer, kan jag lägga mig? Nej! Nej. Ska jag köra seriöst? Jag kommer ju att torska, men jag tänker ju inte lägga mig. Du bara, det är helt, du är helt värdelös. Jag är ju helt värdelös på den. Nej. Min boll vill inte ens bo kvar på banan. Det var ju bra. Du ser väl. Nu sätter jag. Nej, fan! Men nu... Var det femte? Sjätte? Femte va? Nej, sex tror jag. Nu är det sju. Jag tog det på den sjunde i alla fall. Jag ligger på en liten extra stjärna där för att man inte förstår att du satt där. Schysst. Vad vinner man då? Bamsekram. Misslyckas ändå. Jag kommer inte på mig. Nej. Du får putta in då. Hur är det? Det är typ 10 eller sånt på en fuskavstånd. Men då vann ju jag då.